Så mycket. Tre matcher kvar i säsongen. Yes. Hur känns det? Ja, det är pirrigt nu. Nu ja. Börjar vi närma oss. Det är en lång säsong. Jag tycker vi har gjort det bra. Nu ska det avgöras. Vad skulle du ge för betyg under säsongen? En väldigt stark fyra skulle jag säga. Under en hel säsong så har man självklart spelmässigt både uppgångar och nedgångar. Men våra dippar har varit väldigt få spelmässigt. Så att jag är jättenöjd med säsongen. Ni gick liksom in i säsongen med pressen och vinna i stort sett varje match. Mm. Hur hanterar man det som lag och tränare? Det låter som en klyscha, men det där med en match i taget, det är det som gäller. Och vi jobbar ju att när vi har haft en match så har vi en matchgenomgång där vi stänger den boken och så går vidare inför nästa match och vad vi tror att de ska ställa upp med och möta oss då. Så vi har nog parkerat det som har varit på ett ganska bra sätt och levt i nuet. Och jag tror att det är nyckeln. Det har ju varit jämnare i år än förra året på alla sätt. Ja. Hur har du börjat ställa om någonting i ditt ledarskap utifrån det? Förra året var det ganska mycket att trumma på i många matcher. Det var ganska mycket omställning. Jag vill ju i mitt ledarskap få ut att spelarna själva löser de större problemen utifrån ramar vi sätter. Jag tror att man utvecklas som spelare på det sättet, att man själv kan lösa problemen. De ser det på ett annat sätt än vad jag gör från sidan, och det är klart, behövs det så hjälper jag till. Och det sa vi redan från start, att det här blir man inte kung och drottning på över en match, utan det får ta en period. Och vi har vuxit in i det och idag tycker jag det funkar jättebra. Vad ska du säga, är era största styrkor som lag? Den största styrkan är nog att vi drar åt samma håll allihopa. Alla vill det här, alla vill verkligen vinna. Och det speglar ju av sig på tempo på träningar och vad man vill till nästa helg då vi har hemma eller borta match. Och sen att laget verkligen tar till sig det här, att det är vi på plan som ska lösa situationen. Det jag har bidragit med, det har vi gjort på träningen. Och jag tycker det fungerar. Det är våran styrka. De vet hur vi ska spela fotboll. Nu möter vi Staffsinga på söndag som... Ja, ska man tro tabellen i alla fall, så är det laget som är jämnast med oss. Ja. Vi förlorade mot dem borta. Ja. Vad är det för gäng? Men det är ju ett jätterutinerat gäng. De har ju spelat i Elitettan och Allsvenskan hela bunten. Det är svårt egentligen att hitta svagheter hos dem. Det vi vet efter en liten scouting man har gjort är att de gör ofta två snabba mål i varje halvlek. Och ibland är bara en halvlek. Men de rivstartar ganska frekvent, 15 minuter. Och kan vi hålla emot det, för vi vill ju också göra det, så ska vi nog kunna ge dem en match här. Sen har de ju namn som har varit med högre upp. Det gör att de hittar varann. De har spelat ihop många, många år, de här tjejerna. Och det är ett jättebra lag, Staffsinge. För det är väl en grupp som kommer från Böljan sen tidigare, ganska många. Precis. Som varit lite annorlunda. Precis. Och så har de samlats upp här då och gör det jättebra i Staffsinge. Alltså. Så att det är full respekt för det laget, men ingen rädsla. Vad var det som gjorde att vi förlorade borta? Kanske lite för mycket respekt för dem vi skulle möta. Vi hade lite otur, det måste man också kunna ha i en match. Våra mittback blev sjuk mitt i matchen, vi klev av och vi hade en bristning i baksidan. Det rör till det lite i laget. Och sen hade väl vi valt att enda gången faktiskt i år spela 4-5-1. Vilket gör att vi håller ihop det ganska bra bakåt, men vi får inte det våra tryck som vi vill ha framåt då. Så det är väl några orsaker och sen är vi ett konstgräslag. Det var en gräsmatch och ja, de var bättre den dagen, punkt slut. Och tala för oss på söndag? Dels underlaget, en stor Valhalla. Vi är taggade till 1000 och vi är inne i en bra vind just nu. Det kommer man ner och titta på våra träningar här, så går det riktigt, riktigt fort. De kommer få det riktigt tufft. På söndag, det är inget snack om saker. Hur viktigt blir det med publik på söndag? Jätteviktigt.
Det är där det kan hänga lite grann. Får vi ordentlig publik och ett riktigt ordentligt publikstöd, så är det som att ha en extra spelare på plan. Det vore helt fantastiskt. Så snälla, kom! Jag hoppas på det. Gratis inträde på söndag och förhoppningsvis 3 poäng. Så ska det bli. Stort tack. Toppen. Tack ska du ha.